Tja och välkommen till Almi kök, Sven här. Idag har jag tänkt göra en enkel och snabb laxpasta som passar både bra till middag som lunch. Jag vill börja med att hälsa alla gamla och nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag och idag har jag tänkt göra en snabb och enkel laxpasta till middag. Pastan ska ju kokas enligt anvisningen på paketet och den här har jag valt denna gången. Ja, det blev hårdpasta från butiken. 11 minuter ska den koka, det vill säga 10 enligt mig alltså. Messe manichi, ja, jag ursäktar hur jag uttalar. Men det är liksom, ja, ni ser själva. Vattnet har börjat koka, det ska snart i salt. Pasta vattnet kokar för fullt, det ska i salta. Och så alla vet, som alla vet, ska det vara som en kallsup i Medelhavet. Jag är inte för att jag varit där själv alltså, men det ska vara ordentligt med salt i pastavattnet. I med det här paketet. Och jag vill att pastan ska koka 10 minuter, inte 11. Så när ska man börja räkna tiden? Är det vid första bubblan eller när man hällt i? Jag räknar från första bubblan, annars är det 11 minuter från när man hällt i dem. Så, nu är pastan igång. På med nästa platta. Smör. En rejäl klick. Och jag vill även ha lite olivolja. Typ en matsked så. Delat en vitlöksklyfta rakt av. Den ska jag plocka ur sen. Och sen har vi då delat en schalottenlök. Den ska också plockas ur sen. Det är smakerna jag vill åt, ingenting annat. Jag fräser på lökarna på lite lägre temperatur. Löken och schalottenlöken har nu stått och svettat av sig i smöret. Nu plockar vi upp dem. Nu finns det sjukt mycket goda smaker i smöret. Grädde, vispgrädde, ingen annan grädde funkar. Nu ska vi låta grädden komma upp lite grann i kok. Det är 5 minuter kvar på pastan. Nu har jag ingen riktig citron, men det här är jättebra att ha hemma, sån här citron på flaska. Ungefär matsked ska jag i, knappa. Kan man få lite fräschhet. Vitpeppar, det ska inte vara svartpeppar till den här maten, det förstör alltihopa. Nymald och likadant salt. Och så har vi den här parmesanosten typ sådär, det är ett liknande. Jag hittade den här för 20 spänn på nya pulsen, alltså det är helt otroligt.
det ska rivas i. Ja, den luktar som parmesan i allmänhet. Jag börjar med riva i typ en halv deciliter redan nu alltså. Och så ska vi ta och smaka av såsen. Det ska i sjukt mycket mer parmesan, men pastan ska i, laxen ska i. Men jag river väl i lite mer av osten. Och så smakar vi av. Ja, osten finns där, men det ska ändå i mer ost. Det ska i peppar. Salt börjar vi med. Och sen har vitpeppar. En minut kvar på pastan. Pastan har kokt klart, den ska i såsen. Den sista minuten kommer den gå i såsen. Så tänker ni, varför har inte lagt i laxen? Ja, men det är små tärningar, det går väldigt snabbt ska ni se. De ska in nu. Nu ska laxen, pastan och såsen stå och puttra i cirka en minut och ska det in med parmesan. Parmesanen kan jag riva i redan nu. Och nu ska vi smaka av såsen. Lite mer vitpeppar, tack. Och salt. Och så blandar vi runt alltihopa och sen är det dags att lägga upp. Ja, men då är middagen klar. Det är dags att lägga upp. Och sen lite riven ost ovanpå toppen. Och ett par tag med vitpepparkvarnen. Ja, men låt mig presentera en snabb och enkel laxpasta. Middag på cirka 20 minuter. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerar er att göra en snabb och enkel laxpasta till middag. Får ni ha det. Tja!